Strax efter två kommer vi till Rom. Och nu ska vi hitta tåget till stan. Vi hittar busslinje 70 som ska ta oss till Piazza Venezia. Piazza Venezia och spårlinje 8 har förlängt hit från Argentina. Spår 10. Jag borde ligga där då. Jag tänkte att det var okej.
passeggeri troveranno il treno regionale 24349 per Caserta delle ore 19:05 al binario 12 senza with scheduled departure at 19:23 at platform 22.
tillbaka till stationsplan eller vad det heter. Jag säger ju vanlig ganska. Nu ska vi leta upp den till inventarier sedan. Det är samma ställe som förra gången. Halv elva är vi tillbaka till hotellet. Lagom trötta. Strax efter åtta går vi ner till stationen. Nu ska vi åka tåg igen. Vem ska vi åka? Vi är en halvtimme för senare. Klockan är halv tolv. Nu ska vi åka smalspår. Vi ska åka genom stan med en smalspår i rättsbuss. Här har vi meterspåret, eller 950 mm är det nog. Och där är stationen. Och vi ska ta tåget mot Bari. Vad sa du? Vi får köpa biljetter på tåget då. Ja. Vi är där. Influensa. Och se om det kommer något tåg nu då. Det här är nog tågen till Bari. Sen har vi då tågen som går till Avigliano och Sitta här nere. Det är det vi får ta. Det är bara att du tar
Nu kommer vi till Santa Maria. Vi tar till Santa Maria. Vi ska köpa biljetter till bussen som går till någonstans. Där vi ska ansluta till järnvägen igen. Det där tåget går ner till stan igen. Eller till stationen igen. Inferno. Ja, det försvinner tåget igen. 950 mm spårvidd. Ja, 950. Nu har vi köpt biljetter till bussen till... vad det nu hette kommer jag inte ihåg, men vi ska byta där och ta tåget till Bari. Där är biljetterna för något otydligt. Men vi behöver lite vätskekontroll. Vi får gå och ta en pilsner någonstans. Smartorståget i Övenjäglio. Ersättningsbuss. Nu ska vi åka buss. Här kommer vår ersättningsbuss. Ja, nu ska vi åka buss. Bussersättning eftersom du bygger om järnvägen.
ska vi byta till tåget. Den där var ju upp någonstans. Den är borta. Men vad fan, där är han ju. Han låg och sov. Okej, nu ska vi ta tåget till Bari. Ja, det lämnar vi igen sen då. Det är Rovi, Apulio och Lucano motorvagn. Och smalspåret till Bari.
färjan till Albanien. Det här är Bari centralstation. Och det där hotellet bodde vi förra gången vi var här. Och det är inget trådbussledning kvar i taket. Fortfarande. Nu har vi letat efter restauranger i 2 timmar utan att hitta någonting. Varför är ni alla? Nu är vi äntligen framme i hamnen. Nu ska vi försöka hitta båten också. Nu ska vi över 9. Ja, nu har vi hamnat 3 kilometer från båten. Vi måste lösa in biljetten här. Vi ska åka med Claudia till Durres i Albanien. Avgång 23.00.